Det känns jättebra. Jag är superladdad. Det ska bli kul att träffa studenterna här och de är på väg in i rummet här nu, så det ser jag fram emot. Jag har ett förflutet som entreprenör och tillsammans med två av mina bästa kompisar drev jag företag under rätt många år. Jag känner att jag vill att fler ska få uppleva den här glädjen och den här känslan att tillsammans med sina vänner jobba mot något uppsatt mål. Sen är det ju så också att en entreprenör hjälper ju inte bara sig själv utan är en viktig person för ett samhälle. När det gäller att skapa arbetstillfällen och att skapa utveckling för andra, det är en viktig samhällsbyggare. Idag är det fokus på entreprenörskap här på Högskolan Väst. Med självaste prins Daniel i spetsen så kommer studenterna att få inspiration förhoppningsvis till att förverkliga sina idéer. Den här dagen sker inom ramen för Ingenjörsvetenskapsakademins program Prins Daniels Fellowship. Om prinsen skulle ge något råd då till någon student här idag som går så där och ruvar på någon idé, vad skulle det rådet vara? Jag ser det lite som att det är inte så ofta man lyckas med sitt första företag. Försök se det lite som det första jobbet. Man kör igång och sen lär man sig en massa saker. Och sen leder det förmodligen till att man kanske får testa någon ny idé senare. Och att inte den första kanske bär riktigt. Men att det får inte vara för mycket dramatik kring det, utan man kör igång. Det kommer också bli tillfälle för en del av studenterna att sitta ner och prata med inspiratörerna och med prinsen. Yes. Vad ger det dig personligen? Jag är väldigt intresserad av de här personliga mötena och att få höra hur den yngre generationen tänker och hur man ser på framtiden och samtiden. Så jag tycker det ger mig otroligt mycket. Så jag är glad också att kunna ha med mig ett gäng som jag tycker är väldigt bra förebilder. Jag tror mycket på det goda exemplets makt. Och jag tror att det är så vi kan förändra kulturen, att vi visar upp och låter oss inspireras av andra. Det finns ju lite det här jante och att man ska inte tro man är någon, och det där ska vi försöka få bort. Det är vara mer framåtsträvande, uppmuntrande och generös mot vår omgivning, kan jag tycka. Vi vill vara med och förändra, vi vill påverka er unga så att ni ska våga följa. Vilka ljud också. Hörde ni något innan eller? Jag var så artig där i början så jag hoppas ni hörde det. Men vi vet att det är massa av er här som känner att jag skulle vilja bli entreprenör. Men det är ganska få som kommer ta steget. I alla fall om man ser tillbaka hur det brukar vara. Vi kanske kan köra en förändring här idag. Slutligen bara en högskola då. Vad ser prinsen att högskolan har för roll i entreprenörskapsarbete? Jag tycker det är viktigt, som här har man ju ett entreprenöriellt, det är svårt ord där, entreprenöriellt tänk, och där man försöker få eleverna att se vad kan komma härnäst. Det är klart att de flesta tar ju en anställning, men de som vill, och det är vår vision att alla som vill ska våga ta steget. Så det är viktigt att man, den här typen av möten som är här idag när man träffar människor som har någon typ av utbildning och som har startat ett företag och kanske väcka lite nya tankar och idéer.